Svartmorsning korsning. Vi fortsätter resan och har kommit fram till installationen av WordPress. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på hur löser vi själva installationsdelen av WordPress. Vi ska komma igång med WordPress i tanken och det är några saker som vi behöver före vi kommer igång. WordPress är ett CMS och CMS-er, i alla fall WordPress, är ett standardsystem. Och vem av ordning kan då naturligtvis säga vad ett standardsystem för någonting? Jo, ett standardsystem är ett system som ser ut och funkar på ett visst sätt. Och sen så kan du göra vad du vill med det. Många ekonomisystem till exempel levereras som standardsystem. WordPress levereras också som standardsystem. WordPress ser ut och funkar på ett visst sätt när du installerar det. Och sen så kan du få det att se ut på det sättet du vill och så vidare. Du kan ändra hur just din WordPress blir. Du kan göra din WordPress personlig med två olika saker. Om det är funktionalitet du vill ändra på så fixar du det med att installera plugins eller koda dina egna plugins, vad vet jag liksom. Det är plugins som hanterar funktionaliteten i alla fall. Det som är, vad ska man säga, bakom motorhuven. Under motorhuven säger man, under motorhuven. Sådana saker löser vi med plugins. Och andra grejen, den som har med utseende att göra, den löser vi med hjälp av teman. Så plugins och teman, det är de sakerna som gör din WordPress personlig. Vad det gäller plugins så hanterar det saker under huven, och vad det gäller teman så hanterar det framförallt, vad ska man säga, hur det ser ut. Look and feel, så att säga, det är det du hanterar med just teman. När du ska installera saker, när du ska installera WordPress, så är det fyra saker du behöver. Du behöver ladda hem WordPress. Du behöver ha en MySQL-databas. Du behöver ha ett FTP-program eller SFTP-program. Och du behöver en texteditor. Det är de sakerna du behöver för att kunna installera WordPress. Steg nummer uno. Du laddar hem WordPress. Du går till wordpress.org/download och laddar hem WordPress. Så det där är ditt första steg. Gå till WordPress och ladda hem WordPress. Sedan så kommer den här roliga lilla delen med att du ska ta och packa upp filerna du fick. Och sen ska du ladda upp de här filerna på ditt webbhotell. Och sen surfar du till den här sidan, fyller i lite databasinfo och sen är det bara att köra. Vad det gäller installationen av WordPress så har WordPress själva en grej som de kallar för, The Famous 5-Minute Install. Och det är så lång tid det tar. Normalt sett så, jag har installerat WordPress ett par gånger tidigare så jag brukar göra det på lite kvickare tid än 5 minuter. Men låt oss säga att i dessa 5 minuterna, låt oss säga att det hanterar även tiden det tar att leta upp inloggningsuppgifterna till databaser och sånt där, så då kan det kanske ta 5 minuter. Beroende på om man har inloggningsuppgifterna och namn på databaser och sånt nära eller inte. Men jag tänkte som så att vi tar helt enkelt och gör det där idag. Jag tar och gör det och ni tar och gör det och sen så tittar vi på hur det blir. Så vi tar och hoppar in i kod-editorn, eller i kodläget i alla fall, och så surfar vi lite grann och så fixar vi upp en WordPress-installation. Det gör ni också, så det jag gör, det gör ni också. Okej? Tack så länge!